Hej och välkommen till Asarum kyrka, vem du än är och var du än befinner dig. Det är fantastiskt väder här ute idag. Men vi tänkte vi skulle fira en liten andakt tillsammans. Så du är välkommen in och så börjar vi med psalm 790. Dagens läsning är hämtat från Matteus evangeliet. Jesus sa: akta er för de falska profeterna som kommer till er förklädda till får, men i sitt inre är rovlyssna vargar. På deras frukt ska ni känna igen dem. Plockar man kanske druvor på törnen eller fikon på tistlar, så bär varje gott träd bra frukt, men ett uselt träd bär dålig frukt. Ett gott träd kan inte bära dålig frukt. Inte heller kan ett uselt träd bära bra frukt. Varje träd som inte bär bra frukt huggs ner och kastas i elden. På deras frukt ska ni alltså känna igen dem. Inte alla som säger herre, herre, till mig ska komma in i himmelriket, utan bara de som gör min himmelska faders vilja. Ja, vi sitter här i sofforna och Jesus har precis berättat att det finns något som är dåliga profeter. Och han pratar om att de ska kastas in i den brinnande ugnen och vi ska känna igen dem på frukten. Och det är väldigt många olika saker som dyker upp. Och jag får direkt så här känslan av att den är väldigt uppdelande i vi och dem. Mm. Att det blir liksom tydliga två sidor i det där. Och det här är ju slutet på en lång tal som Jesus har haft i bergspredikan. Och så kommer det här liksom på slutet. Och han har precis pratat om att vi inte ska döma andra. Så det är lite kul att det här kommer. Nej, precis. Men då måste man kanske koppla ihop det lite. Mm. Och ha det i bakhuvudet. Så att man inte ramlar i den fällan att det är precis det man gör. Mm, verkligen. Mm. Men det där med liksom falska profeter, det kan ju vara väldigt många olika saker egentligen. Är det något speciellt som ni tänker på med vad liksom det kan vara i vår tid? Jag tänker först att det som var falska profeter då, som Jesus pratade om, det kanske inte är exakt samma som är just nu. Eller så är det där. Mm. Men uppmanas att göra saker hela tiden så blir man lyckligare, sägs det. Mm. Gör det här så blir vi lite gladare. Gör det här så blir vi lite piggare. Gör det här så. Mm. Just det. Det matas som man gör med varje dag. Strävan efter det perfekta livet.
Och det pratar vi, eller vill Jesus att vi ska ha det perfekta livet? Kan vi veta vad det är? Han vill att vi ska vara lyckliga. Mm. Men vad är lycka? Ja. Mm. Men någonstans så landar man väl ändå i att göra gott och att försöka göra gott mot varandra. Liksom. Jag tycker att jag alltid ramlar tillbaka i det när man försöker förstå. Och, ja, så landar man ändå i att alltså, kärleksbudskapet igen. Mm. Mm. Och det blir verkligen frukten av det också kanske. Ja. Att vi mår gott när vi gör gott. Eller precis. Mot varandra och mot oss själva. Såklart. Men det är väldigt hårt där ändå att de ska liksom kastas i ugnen och att ja, den är lite tuff att ta i. Absolut. Mm. Absolut. Och där handlar det också om vilken syn man har på texterna. Om man tänker sig att det bokstavligen ska bli så. Eller om det är metaforiskt. Eller retoriskt. Nödvändigt att använda sådana ord för att få fram budskapet. Och att det blir så lätt att tänka att man själv är liksom fin och god eller har sanningen. Ja. Och så kristen och bara... Och sen är det... Ja. Man blir ju verkligen... Man vill inte bli så inne i det facket heller att man gör på det sättet. Nej, precis. Det är bara jag som tänker rätt kring det här och alla andra tänker fel. Ja. Ja, man behöver ju liksom inte gå in i detalj på vad den dåliga frukten är egentligen. Nej, det skulle vara intressant vad han menar, alltså egentligen. Alltså, ja. Vad han utgår ifrån, alltså. Mm. Om man hade kunnat krypa tillbaka till det. Ja, precis. Såklart. Det är det man ska veta. Jesus använder ju så mycket liknelse och det är ju så icke-dömmande på det sättet. Liksom. Och sen att folk har delat folk. Alla vill ju alltid veta. Mm. Ja. Mm. Vad var det? Lev som du lär. Mm. Ja, lev som du lär. Vi ber tillsammans, vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu finns det tid för eftertanke och bön.